Säg något, Sam. Hon är jättebra på, jag vet inte vad det heter. Det är ett spel i alla fall. Ett pepperoni. Titta, vlogga på henne. Hon är bäst. Vi köper pepperio. Pepperio. Sam, varför vågar du inte komma fram? Jag är alla vet att det är du. Sam, sluta! Sluta den där kiklen! Kiklen. Det är jag. Det är din iPad. Varför har jag lagt den? Vad är det här då? Det är Sigrid. Pepperio. Sigrid har åkt lite långt. Jag ska spela på henne. Jag vill se när du kikar Annie. Jag vill se när du kikar Annie. Nu ska vi titta på... Hej, hej kameran! Man ser pisserigt, man ser inte så. Nu ska vi se när du kikar Annie. Jag också! Ja, men kan inte du spela Granny? Jag kan inte, för jag har inte. Men du är så dålig. Då, ja. Nu ska jag köra vuxen och köra Granny. Ignorera ihjäl. Granny. Ignorera gräns idag. Granny. Här är Granny. Granny. Kör med Granny. Oj, titta. Tidsgräns. Det är bara tidsgräns. Jag ska inte bry mig. Granny har... Hörni! Ja? Det där är inte er av sig. Hoppa jag vloggar nu, mamma. Ja. Vloggar? Ja. Hej. Jag tror om att du ska säga godnatt och gå och lägga dig. Godnatt, kameran! Hallå? Vad säger du? Va? Det är sommar. Det är aldrig. Du kommer sommar. Nej, det var sommar in på sig. Okej, kör med Granny. Va? Kör med Granny. Jag vet inte, det är bara att så här lite. Sen ska jag köra Granny. Hej då, kameran. Hej då, bloggen.